Hej. Nu är det den 4 september 2024 och sommaren fortsätter. Så då tänkte jag på att man kanske skulle vilja ha någonting kallt att dricka i värmen. Så då tänker jag testa Starbucks chilled coffee cappuccino. Så att bold espresso creamy milk. Hints of cocoa flavor. Okej. Det är naturidentiska aromämnen. Vi strävar efter 100% estetisk anskaffning av kaffet. Mjölk med 3% fett. Starbucks. Kaffeextrakt. Naturliga aromer. Det är det som smakar apa. Naturliga aromer skulle de inte behövt. Med tanke på att det är Starbucks och den är relativt dyr, kan kosta 25 spänn, så gör det här liksom kaffearomerna och vaniljaromen, det gör att den inte alls är god. Och den innehåller 22 centiliter. Det vill säga att det är mindre än en 33 centiliters. Det finns kaffe liksom på Lidl som är 100 gånger godare, som kostar 15 spänn eller kanske 12. Starbucks cappuccino chilled coffee. Jag tycker den får en etta. Det smakar liksom inte alls. Nej, den smakar liksom inte cappuccino. Den smakar inte Starbucks. Den smakar konstgjort.